slog. Den är på, va? Och då ska du starta den. Ja. Hey, good. Thank you.
Bravo, bravo, bravo!
Prata med dem. Du behöver inte stressa. Lugnt och fint.
Thank you.
jag bodde på 10 minuter. Jag bryr mig inte. Hey, hold it!
Det kan vara, det är era boll här. Nej. Jag kan. Bra, vi har. Han tog ju.
Kolla offside din Jenny. Thank you.
höger. Mike! Och Jimmy! Gå! Gör inget!
Men det går. Yeah.
vändande gäng man från morgon hemmet eller vad. Lägg upp den nu, Raida! Lägg upp den!